Ja, vi ska prata om Camilla Läckbergs fantastiska karriär. Det är ju så spännande med dig, Camilla. för att eh, Du har inte alltid haft recensenterna på din sida. Nej, det har men varit du lite har upp och ner med den. Ja, det har varit lite upp och ner. Men senaste boken, Häxan, har jag faktiskt fått väldigt fina recensioner. Ja. Så att, skam den som ger skam, sig, liksom. Den som, ja. Och jag tänker då, som är debutant nu med min första roman att, att hur gör man när man har sålt, som du har gjort nu, rättigheter till nästa? roman över hela världen, för 100 miljoner. Det ligger 15 års hårt arbete bakom. Ja. Så att om 15 år så, så är du också där. För hur mycket sålde din första roman? Jag hade, eh, X den såldes i 3 000 ex. Det har ju hänt lite de här 15 mm. åren. Men du, Det är en otrolig resa. som du har gjort med det här Och Den nya är ett jättespännande tema. Ska man säga, Kvinnlig hämnd? Kvinnlig hem, eh, lite grann det här temat som jag mer och mer med stigen ålder har snöat in på: där mm. att kvinnor som vägrar vara offer mm. och slår tillbaks. Vi ska återkomma till det för jag tycker det är en jättespännande ämne som du har valt. Men du håller parallellt med det också på med barnböcker, mm. eh, som verkar vara liksom den här lite lättsamma, roliga delen. Men jag är ju en rastlös själ och jag gillar att utmana mig själv ja. också. Eh, och just nu jag barnböcker, var en dröm som jag hade väldigt, väldigt mm. länge. Nu har du blivit sju stycken och ja. jag har väldigt roligt när jag skriver dem. Jag sitter och fnissar högt åt Kiss och skämt och sådär själv så att jag har inte vuxit ifrån det än. Är det här en, eller någonting som du har kul med hela tiden? Ja det här är, det här är bara, bara ren och skär ja. nöje. Mm. Jag tycker det är så roligt att göra de här böckerna och, och responsen från barnen. Super Charlies mamma får jag höra på bokmässan. Ja. De kommer fram och, och vill prata med dig förstås. Här är det nu Super Charlie själv, mm. men han har fått konkurrens. Han har fått en liten lilla syster. Ja. Och alla som har fått en småsyskon vet ju att det är väldigt elakast på valser. Mm. Så att det är en skurksyster som han har fått. Mm. Lilla Polly. Nu kan du inte läsa bara några rader som man kommer in i Absolut. Super Charlies värld. Vi se. Här är farfar med. också. Vi är på farfars eh, favoritställe eh, Gunnarssons. Eh, min son Charlies farfar. Nästa dag började det lugnt. och utan några konstigheter. Framåt eftermiddagen tog pappa med Charlie och Polly till Gunnarssons konditori. Farfar satt där varje dag med sina gubbar och drog rövarhistorier om hur mycket bättre allt var förr. Charlie undrade alltid hur länge sedan det där förr var, men farfar kunde liksom aldrig ge bra svar. på det. "'Ska vi slå till på en prinsessbakelse idag, Charlie, sa farfar." och blinkade med en ögat. Charlie nickade ivrigt. Han undrade om prinsessbakelserna också var bättre. För. Han sken upp. Han hade ju faktiskt ätit förr förra veckan, så nu skulle han kunna jämföra. Han slickade sig av munnen när servitrisen satte bakelsen framför. honom. Men precis när Charlie skulle lyfta skeden och ta första tuggan så lyfte servitrisen upp bakelsen igen och tryckte den i ansiktet på honom. Charlie tittade sig surt runt. Gubbarna skrattade. Så de måste hålla sig för magen. Pappa och farfar försökte också hålla sig för skratt, men lyckades inget vidare. Och Mest av alla skrattade Polly. Mm. Mm. Den lilla elaka ja. Som har tagit det där utrymmet. som han var ensam om. Ja. Nej, men Det är en bra eh, historia, för det har nog alla varit med om. som har fått ett småsyskon. Mm. Men du jag är ju också så intresserad av din karriär, och det är så intressant. Man kan läsa som alla vi har, så har man två sidor, eller flera sidor, i mm. sig. och Det finns den här väldigt tuffa... Jag har ju sett dig möta alla möjliga män som har tyckt saker om det du har gjort och skrivit. och Du är oerhört bra på att replikera, tycker jag. Men sen så kan du också på dina konton, sociala medier, prata om att du är skör där inne, det är fullt att prata om pengar. Den rosa elefanten har du kallat det. Ja, men så är vi, som du säger, lite till mans. Vi har ju områden där vi är väldigt starka och så har vi områden där vi Väldigt, väldigt eh, svaga. Och, eh, jag har nog fått fler och fler starka sidor ju äldre jag har blivit. Så att Det är ju någonting jag hela tiden försöker att bygga på. Det är ju liksom som ett gammalt hus som ska renoveras. Så taket läcker då försöker jag laga det. och Så börjar det regna in genom ett fönster då försöker jag täta där. Så att Jag försöker hela tiden jobba med de här svaga sidorna. Mm. men de finns ju där. Och Den här eh, lilla flickan, då, som, mm. du, som är lite ängsligare eh, i, vad, vad är det med pengar som är så laddat? Jag tror att det kanske har lite grann med det jag kommer ifrån... Också, eh, Boerslän, att man, jag har växt upp med det här att man ska inte förhäva sig, Man ska inte, man ska inte vara skrytsam man ska inte eh, tro att man är för mer än någon annan. Så För mig så blir det ibland lite komplicerat att, att det syns att jag tjänar mycket pengar och då känns det som att jag skryter och så får jag ångest över det. Mm. Eh, och lite grann också att Man bör ursäkta att eh, jag tjänar mycket pengar. Jag får ju ofta argumentet att jag, eh, det är inte rättvist att du drar in så mycket. pengar. Tänk på lärare, tänk på poliser, mm. tänk på sjuksköterskor... Det är De som borde ha den lönen. Egentligen. Och egentligen. Jag håller ju med. Eh, menar, skulle jag bestämma så skulle sjuksköterskor ha en månadslön på 10 miljoner. Mm. Och för att inte tala om lärare. Men det ser ju inte så ut. Mm. Och, och Det som är så spännande... som du måste vara väldigt stolt över samtidigt. Mm. Det är ju att dina böcker ute i hela världen. Jag vet inte, jag såg någon siffra. Hur många miljoner har de sålt, dina böcker? Vi räknade faktiskt efter för ett par veckor ja. sedan och det är 22,5 miljoner. Det är ju en ofattbar siffra. Det är ofattbart för mig också. Det känns helt otroligt. Och då overkligt. måste du väl ändå känna en enorm stolthet. Kan du göra det? Eller ligger det andra i vägen hela tiden? Nej, men Jag är stolt och jag kämpar hela tiden ja. med den här känslan. Jag tycker ändå någonstans att jag har rätt att vara stolt. Jag har ju Byggt upp det här från, från ingenting. Eh, och jag gjorde ju inte det här för att tjäna pengar. Man kan inte skriva böcker i syfte att tjäna pengar. Många tror ju det. Men det går inte. Eh, man måste ha den här kreativa lusten. Och det är den som driver mig. Sen är jag en tävlingsmänniska och jag tycker det är kul att kolla försäljningssiffror. Mm. Och pengarna för mig blir liksom lite grann ett sätt att mäta hur bra det går. Men nu är det så att du har eh, en partner, Kristina mm. Saliva, som mm. ju går in med dig i det här, för nu börjar det ju växa. Mm. Ni har fått eh, nu, eller du Hundra eh, miljoner har man sagt innan du har skrivit ett ord. Ja, jag har Rättighet. skrivit en halvsida synops. ett synopsis. Ah. Om den här nya bokserien. Ja, och det, det, det är väldigt svårt att ta in, ja. men jag ser det som ett förtroende. Mm. Det är nio av mina 60 förlag ut i världen som hittills har budat så pass mycket. Eh, och eh, jag ser det som att de har ett förtroende för mitt författarskap, för mig. Att de tror på mina böcker och deras förmåga att nå fram till läsarna. Så att det är ju vad jag omsätter den mm. siffran till. Mm. Och det är väl bra. Ja, och det går ju inte att avkortat till mig heller. utan Man, man är ju tio ja, precis ute och försvarar Ja, jag vet det, jag vet, Låd. Du ser hur lätt det är. Det är ett mått på läsare som finns där ute. så ja, är det, faktiskt. det är så jag tänker. Men du, vad är det nu du ska sätta tänderna i? här? Kvinnlig hämnd? Ja. Jag tänker på den här... Kvinnors liv och lusta. Faye. Kommer du ihåg den? Well det kanske inte är en slump att huvudpersonen heter Faye. Det, det här var ju min stora favoritbok mm, min under 80-talet. Jag tyckte den var, och är, fantastisk. Mm. Men den sitter ju... Jag har läst om den med jämna mellanrum. och Den sitter ju rätt fast förankrad i 80-talet. Mm. Eh, och tanken och idén till det här projektet som jag kallar de här två böckerna kom faktiskt ur att jag tänkte så att, men Hur skulle det se ut idag? Mm. Eh. Då kanske för de som inte har läst den att Det handlar om en kvinna som blir övergiven, mm. bedragen mm. Eh, av sin man som väljer en yngre kvinna. Och Då börjar hennes ljuvliga, gruvliga hämnd. Alltså jag får ju så rysningar bara, <laughs> bara jag tänker på. Men det finns ju en film också som ja. är inte är lika bra som boken mm. såklart, men, mm. men hon på alla plan så ger hon igen mm. och det finns en sån skön känsla i den revanschen. Mm. Och det är det du ska nu gestalta i mm. flera böcker eller så. Två stycken ja. böcker så det blir en tvåbokserie. Med, med liksom att ta makten över sitt liv... Och handlar om väldigt mycket. handlar Ja, att inte, att inte vara eh, ett offer, utan att faktiskt eh, ta tillbaka makten. Mm. En makt som man kanske ibland ger bort utan att förstå konsekvenserna av det. I en relation till exempel. Att Man sätter sig i en beroendeställning, eh, ekonomiskt eller känslomässigt. eller på något sätt. Eh, och Där tror jag att vi kan jobba mycket med att istället inte ge bort så mycket makt att börja med och sen faktiskt vill ta tillbaka den. Mm. För jag tänker lite grann på din bakgrund att du började som ekonom mm. på handelshögskolan och du har liksom kunnat ta också makten över det som många lämnar över och säger jag har ingen aning om det där med pengar jag bara skriver men du har liksom haft kontroll över det här också. Ja, och jag försöker också så att Paid forward Kristinas Kristina vi har startat ett investmentbolag mm. Invest in Her och vi investerar i bolag som antingen är produkter för kvinnor eller bolag som drivs mm. helt av kvinnor. just för det här att det är svårt för kvinnor att dra till sig kapital. Mm. Då har jag en möjlighet och Kristina att paid forward men mm. det som vi har fått de kvinnor som har hjälpt oss på vägen. Jag har otroligt mycket kvinnor runt mig som har stöttat mig, som har backat mig. Eh, inte minst min, min mamma som har hjälpt mig med barnen och stora farmor och nu Pollys farmor. Och, mm. eh, jag hade inte kunnat göra det här utan ett helt gäng kvinnor runt mig. Mm. Vi har en bild på din mamma som också är lite blåhårig. Ja, hon hade före för dig. Det är så roligt att hon, hon fick idén av dig, var det så? Ja, men jag, jag började prata för ett år sedan redan om att jag funderade på färghåret blått. Jag sa det via telefon till Fjällbacka. Vad händer? Hon går till frisören och skickar mig ett hon efter att titta. Jag är blåhårig. Och jag kunde inte vara två på bollen efter min 78-åriga mamma. Så att... Din pappa dog för ganska många år sedan. Ja, jag var 90. Har 19 han dog. Och Du har sagt många gånger att du är pappas flicka, men vad har din mamma betytt för dig då? Nej, men som jag sa, min mamma har ju backat upp enormt under de här åren. Alltså Världens bästa mormor och barnen älskar henne. Och Så många gånger som hon har packat väskan och kommit upp till Stockholm och hjälpt mig med barnen medan jag har behövt resa ut och göra PR-resor eller behövt sitta och skriva. Så att hon har ju varit en otroligt viktig person i för det här. Att... Åsa Moberg kom ju hit sen och tittar tillbaka på sitt liv och ser att hon revolterade så mot sin mamma inte riktigt såg den mamma var. Och jag tänker lite på dig också att man, blir man mammas flicka tenderar man då i, eller förlåt pappas flicka, tenderar man då att inte se den som ofta står där bara och finns där hela tiden? Jag vet inte. Jag tycker nog båda mina föräldrar var väldigt, väldigt närvarande. Båda var ju hemma hela min uppväxt. Så att jag har aldrig liksom riktigt Tänkt på det på det sättet. Jag... Man kanske inte alla vet varför de var hemma. Eh, när de var sjukpensionärer ja. båda två. Mm. så att Jag ju uppväxt som ensam ensambarn eh, och växte upp i ett hus. Båda mm. föräldrarna var hemma. Så att, eh, jag hade en väldigt stor närvaro av mm. bägge två. så att Det var inte riktigt uppdelat på det sättet. Vad betyder det när du säger att du är pappas flicka? Då? Att pappa och jag hade nog lite fler intressen mm. gemensamt. Eh, vi tittade mycket på gamla Pilsner-filmer ihop och han var väldigt musikintresserad och höll på mycket med musik och så vidare. Och... Uh, han var ju polis uh, mm. innan jag föddes, så att jag älskade att lyssna på hans historia om poliseriet, mm. och Det har väl kanske bidragit till mm. att jag sysslar med det jag gör. och sen hade Du hade en sån lite sån modisk sida i dig som barn. Du skrev ju historier. precis, Och sen älskade böcker. Det mm. var ju vårt stora gemensamma mm. intresse. Och det var det det hela vägen, ja. böcker som mm. har funnits i din det smittade i din. han mig med, med från tidig ålder. Mm. så att Vi pratade mycket böcker. Vi rekommenderade böcker till varandra. så att det var med att Vi liksom hade ett gemensamt Du som har många barn... Uh, och uh, mycket omkring det hela mm. tiden. Uh, du bara sliter på de där mysbyxorna och hinner inte med så mycket <laughs> mer. Uh, och ändå hinner du mycket. Läser du? Hinner du läsa för dina barn? Vi har ju pratat här i veckan om vad som händer med barns hjärna när man läser för dem. och de lär sig läsa tidigt. Ja, alltså, Böcker har ju varit väldigt närvarande alltid i vårt hem. och Det är mycket barnböcker. Och Jag har haft sån tur att de har verkligen blivit bitna. också. Min... 1300-dotter till exempel. Alltså hon knäcker ju 5-6 böcker i veckan nu. på eh, Både engelska och svenska. Hon, hon bor på det där biblioteket i skolan och är med i läsarcirklar och allt möjligt. Och även min äldsta son som är 15 eh, läser enormt mycket. 8 han lägger sig varje kväll med en bok. Nu är det Guinness rekordbok som gäller så vi mm. och läser. Så att, eh, jag hoppas att Polly också den minsta mm. ska bli biten av böcker mm. Än så böcker. så. blir hon inte det... Då kanske det är en slags revolt. Ja, som blir träningsintresserad. som pappa istället. Men Simon och Bert läser nu faktiskt vid vuxen Det är härligt. Du, vi måste prata om eh, illustratören som du jobbar med också. Ja, den fantastiska Millie Sarri som har gjort de här helt eh, fantastiska illustrationerna. Ja, för de är så mycket av boken också. Ja, och hon lägger och alltid till sin egen liksom, mm. humoristiska eh, vinkling på det. Det är alltid små överraskningar, även mm. för mig, i boken. Och äh, ja, Hon är helt makalös, ja. verkligen. Äh, härligt att prata med dig. där jag kunde...